Jajamän, då var det dags för Kungliga Kass. Grabbarna samlade, alla utom Lundi. Han skulle på teater. Inte okej. Okay. Gäller att prioritera här livet och vi prioriterar trav framför det mesta här i livet. Vi ska till Solvalla. V75-finaler, mulet, EP, 2 grader. Ja. Det är skiktade lopp tycker jag, så att ja, vi får jobba för att hitta värde. Men 200 meters upplopp som vanligt och sista omgången med barfota. Vi drar igång. Kungliga Kass alltså, det är ju bedöma favoriterna om de är spikar och kungar eller kassa. Vi ska bedöma Storelitens final, 2140 autostart, Hanemeras 68%. Daniel Redén, Örjan Kilsen, vad säger du Jocke? Du som alltid börjar. Jag tycker det här är en kassavarit, jag tycker den är för mycket spelad och jag vill varna för nummer 2 Hoboken och ha en som har tränat bra efter senast och den gjorde en riktigt fin comeback faktiskt. Efter bra rapporter från din polare ägaren. Så nej, den blir spännande den här gången. Hoboken, vad säger de om Hoboken och Hanemeras CP? Är det en kung eller kass? Nej, en kass, håller som med Friberg. Hoboken är min första häst. Ståndvana för Barbro Kronos. Barbro, jag vill inte stjärna på. Mm. Nej, men jag säger kass också. Absolut bästa hästen Hanemeras. Men ja... Jag väljer att gå kort det här loppet. Jag tror det är 3 hästar som kan vinna. Och det är Hoboken, Honey och 50 Cent. 50 Cent lyfter jag fram som gjorde bra på 26-40 mot Mangan Thomas senast. Jag tror han kör spets. Så 12%, då vill jag alltid ha med spetshästen. Så kass, det vart en trippelkass. Hoppar vidare till avdelning 2. 21-40 autostart, klass 2 final. Favorit är från spår 4. Neon Bank, 26%. Petter Lundberg, Björn Röcklinger, duon som vann första loppet på Rommen nu, nyss EP. Tror han vinner imorgon igen? Nej, jag säger kass. Blir tungt att gå i dödens varje lopp. Och jag varnar för Rosanna Bocco som är min flagghäst. Flagghäst, ja. Och Calm Crow som kan få loppet om det blir lite körning där fram. Härligt. Nej, men jag kan fortsätta. Jag säger kass. Den kommer... Säkert det var helt okej, okay, men senast var han helt grym. Jag tror han inte är bättre nu och förväntas få ett tufft lopp, så då vill man absolut gardera. Jag lyfter fram Drill helt sänkt första gången i livet och jag tror han kommer vara bättre än senast och då kommer den hålla länge. Så att, ja, den lyfter jag fram. Jocke då, vad ser du om favoriten? Ja, men jag säger klassfavorit. Jag tycker det luktar dödens på Drill och den kan säkert ta Drill, men det kommer komma andra hästar bakom. Och jag vill varna för Knutte Sting och Concrow. Mm. Härligt, Knutte gillar vi. Avdelning 3 då. Här har vi konung Carl Gustavs silverhäst, gulddivisionens final med fina 400 000 med första pris. 21-40 autostart, omgångens största favorit, Nurmus, Magnus Ljuse, Brother Bill, jävla ägda. 74%, jag kan börja. Jag knäpper upp så här. Den är stor, men hästen är ju fantastiskt bra. Jag tycker han har slipat bort sina galoppsynder. Ja, ska man inte säga kanske, men bästa spåret, jag tycker han möter ljummet motstånd för vad han... Ah, jag tror han kör sig till spets och vinner, jag tror han kan köra till slut. Ah, den är klar enligt mig. Kung, Epe, vad säger du? Jag instämmer. Oh, det blir så gott med en kall kung. Åh, den är fin. Mm. Nej, men ja, du har sagt allt, möter väl ingenting. Spår 5 nu, perfekt spår. Behöver inte hetsa... Bakom startvingen heller riktigt. Ta det lugnt bara och hitta ut och ja, vinna helt enkelt. Jaha Jocke, du som är så klokast i gänget, får vi en tredje eller blir en kass? Nej, vi får en trippelkung. Här är det bara galopp emot och jag tror inte det blir galopp den här gången. Så här är det klart. Då säger vi en trippelkung och då har vi dagens första spik avklarad i programmet. Det tackar vi för. Snyggt, snyggt. Hoppar vidare till avdelning 4. Här har vi ett diamantstofinal. 21-40 volt alltså med 2 volter. Favorit kommer från bakre volten från spår 4. Det kommer med 5 raka segrar va? 33%. Jorma Kontio kör åt Nurmus. Vad säger du Jocke? Är det en spik? Nej, det är ingen spik. Jag tycker det är en kassfavorit. Det är en grym häst som har varit riktigt, riktigt bra och säkert kommer göra ett jävligt bra lopp igen. Men det är bra hästar på start. Det är svårt att ta kapp med tilläggen. Och jag vill varna för Melby Ivy som trots kusken har en bra chans att vinna igen. Trots kusken? Yes.
Ja, vad säger du Efra om ston? Gillar du ston? Ja, men inte hästform. Nej, kvinnliga. Ja, precis. Men nej, jag lyssnade på Timo idag. Han var lite orolig över Ivanka med i volten där. Nej, men inte alls troligt att han går felfri. Det här är ett öppet lopp, som Friberg säger med Vive, bara kusken emot. Katrin Nesso tycker jag är en fin häst. Det är kanske min första häst. Och jag har alltid med Larparadeta. Där kan man spela ett platsspel kanske. Oj, oj, oj. 0% på en plats, det är fint. Sånt gillar jag. Ja, men jag ser Kass, som jag alltid säger med ston, att det är öppet. Framförallt säger jag med spå 4 i volten är absolut inte bra. Och framförallt gamla gubbar som kör i kön och bakifrån. Det ska alltid garderas oavsett. Det är en grym häst. Men jag lyfter fram nummer 6, Benita Winner. Om Petter Karlsson träffar så kommer den och kanske kör spets 3%. Den var bra på 3 starter sen när den var 2a. Långt, långt före 3an. Där på Romme. Senast var den påkörd och då hade den vunnit. Den och Melby Ibe, det är mina 2 första hästar. Så att... Nej, här låter det som att grabbarna... Det känns som en bit av vinn startar vecka för vecka. Ja, typ varje dag känns det. Ja, man ser när i startlistan. Pengarna ska in. 3 kass betyder gardering. Ja, vi hoppar vidare till avdelning 5. 2140 Autostart, silverdivisionens final. 250 000 till vinnaren. Här har vi en struken, nummer 12. Den hade ändå inte vunnit. Favoriten kommer från Norge, va? Ja. Falcon Eye, va? 24%. Erik Andersson och Tor Borg. Har jag läst rätt då, eller? Ja, jag tror det. Ja. Ja, vad säger du, Epe, om Tor Borg och Falcon Eye och Norge? Och... Nej, det här ser jag kass. Det här tycker jag också att det är ett ganska öppet lopp. Blir det så att Santos kör till sig ledningen här, eller hur blir det, grabbar? Jag säger nog kass, men jag vill ha med Hipster Arm som var jättefin, satt fast senast. Och Antonio Di Nardo kan kasta loss sista kurvan. Det gillar din Charlie. Ja, det är min vinnare. Härligt, nej men det är väl trean är väl startsnabbast i alla fall. Och sen får vi se vad han gör, han släpper precis. Säkert. Sen får väl Erik och Jörgen med 2-6 kämpa, vem säger han kan öppna bra Falcon, så att jag tror han skulle kunna hålla ut Santos och köra ett spets, men det kommer bli körning. Jag lyfter fram samma häst som det är Hipster AM, Björn Sjögård upp nu, klart plus. Jänkavagn nu plus, så grymt fint senast både värmning och lopp, så att den löser det sig det minsta där, så det är några som man kan helt stryka det här loppet som inte kan vinna, så att Jocke, vad säger du om favoriten? Jag ser Kass favorit. Jag tror som du att det blir körning mellan 2 och 6 efter att 3 har tagit ledningen. Och jag vill ju också varna för Hipster AM, men även Amadensis BB som Durmos verkar ruggigt uppåt på. Ja. Och blir det körning så då kommer den komma fortare. Vad har vi för streck på Amadensis? 16 typ. Ja, 16% just nu. Härligt. Vi hoppar vidare till avdelning 6. Dagens dubbel 1. 2140 Autostart. Bronsdivisionens final. Favorit kommer från Skåne. Conor Lugauer. Hidalgo Heldia. Som vi spikade senast. Ska vi spika igen, Jocke? Nej. Jag tycker det är en kass favorit. Jag tror bara att det är 2 hästar som kan vinna. Och det är Hidalgo Heldia och nummer 9 Argonaz. Jag tycker väl att det är ganska stor galopprisk på nummer 1. Och därför så känns nummer 9 som den hetaste hästen här. Aragon As alltså. Ja, ja. Jag säger Kass. Conrad Lugauer ska mycket till om jag spikar en sån kusk. Han har 35% i, alltså galopprocent som kusk. Och det är ju alltså, det är alldeles för dåligt. Nästan lika högt som Adrian Collin. De två står i klass för sig där. Ja. Och spår 1 är inte bra för en häst som är lite hetsig och sådär. Så att det är inte alls samma sak som att Jorma kör från spår 3. Så att det är absolut kass. Jag tror att Aragon As är vinnaren. Har ju varit fantastiskt på slutet. Och Björn ska gå upp nu. Nej, den tror jag vinner. Så den kan vara en spik för mig. Vad säger du, Epe, om favoriten?
kass, var jättefin senast när vi spikade. Ja. Grym fin häst. Absolut. Och Jorma är väl betydligt bättre kusken Conrad också. Så att, nej, ja. Kass. Som jag sagt, Aragorn Ass, samma med min spik hela veckan. Alltså, du vill spika den också? Ja, det är min första häst, A-häst. Ja. Och vi har ju till tvilling här, 9-5, som Björk körde, som ville ha vän senast. Mm. Varför inte en tvilling på 9-5? Ja, de har lärt mig att prova från starten. Mm. Absolut. Vad fint senast, tycker jag. Ja, härligt. Då ska vi avsluta det här. Mm. Sen får ni fundera på era andra spik så vi kan gå igenom det innan det är klart. Ja. 2140 autostart, klass 1 final då. Och favoriten kommer igen från Norge. Vad har hänt, Jocke? 28% på Imperator AM. En jättefin häst. Stallkorant som äger Geir Vegard Gunnarssons fina häst. Epe, vad säger du? Är det spik avslutningen? Mm, i början av veckan var det faktiskt en spik. Men nej, nu tvekar jag lite här. Jag tror att Without a Doubt tar spets. Och jag tror att Pure Muscle är först att ta över. Då blir den svårslagen, så att Pure Muscle är min första häst. Jag säger kast på 3. Kast på 3. Jocke, vad säger du om favoriten? Jag säger som Jappe, det var en spik tidigare vecka, men det blir kast. Det är 4 hästar som kan vinna det loppet, tycker jag. Och det är väl nummer 1 Declan, det är nummer 3 Imperator Am, nummer 4 Pure Muscle och nummer 11 Marlon Boko. Mm. Så de 4. Mm. Men jag ser också kass. Jag är inte helt övertygad att han får spets, och då vill jag alltid gardera hästar som inte får spets. Jag är inne på att det är ett jämnt och bra lopp. Jag tror en del som kan vinna. Jag lyfter fram nummer 11 Marlon Boko, som jag tyckte hade jättebra chans senast, och den hade väl vunnit med lucka. Absolut. 5% nu tycker jag är jätteintressant. Sen lyfter jag fram också Global Crusader, som var han på Roma, han var 60% där. Nu rycker han första barfota runt om i livet. Oj. Och 3% tycker jag är kul. Jag var inte så imponerad av Pure Muscle senast, så det är ett avslag för mig till 20%. Så att, men vi hittade 3 kass igen. Och Jockes näst bästa spik utöver då Brother Bill då. Vad lyfter du fram? Vilket lopp? Ja, men jag tror kanske att det blir Aragorn Ass. Aragorn Ass? Ja. Du då, Epe? Ja, vi kan nog spika Aragorn. Det är nog klart. Där. Ja, nej, men då kör vi det. Så är vi klart, så får Lunden njuta av teatern, så blandar vi inte in han den här gången. Nej. Säger vi så. Trevlig kväll. Se loppen från Solvalla ikväll. Hej. Hej.